God morgon denna måndag den 22 maj. Nu ser vi hur sommaren är i Ni ser hur starkt ljuset är där borta i öster. Det liksom strömmar in här i Storkyrkan. Förra veckan så mötte vi ju några av de mest berömda texterna i profeten Jesajas bok, i de första elva kapitlen. Och Vi ska fortsätta med Jesaja den här veckan, men idag och imorgon då ska vi istället möta kanske två av de minst kända texterna, som man inte ens vet finns, men vars bildspråk har påverkat föreställningar om himmel och helvete, på ett sådant sätt att alla tror att de här beskrivningarna finns i Bibeln fast egentligen är det bara små, små fragment och de finns här i profeten Jesaja och sen har de då blommats ut och utvecklats långt, långt senare. Och Idag ska vi fokusera på kapitel 14, helvetet, eller ondskan. Fast egentligen handlar det här kapitlet om något helt annat. Vi mötte ju redan i förra veckan 700-talets Mellanöstern då det assyriska riket har erövrat stora delar och lagt under sig hela norra delen av det gamla Israel. Kvar finns bara sydbiten kring Jerusalem. Och den attackeras men assyriska armén drar sig tillbaka. Och Sen kommer ett nytt rike, det babyloniska riket, och hotar. Och mitt i denna politiska virvelvind av stora riken och det lilla pyttelilla judarike, så verkar den här första delen av profeten Jesaja. Och för honom gäller det ju att ge mening åt lidandet och ondskan och samtidigt ge hopp om en framtid. Och Därför, i detta fjortonde kapitel, så börjar han med att säga det kommer att bli en förändring. Så här börjar han kapitlet. Herren ska förbarma sig över Jakob och på nytt utvälja Israel han ska låta folken bo på sin egen mark och främlingarna som bor där idag ska sluta sig till dem och förenas med Jakobs folk. Och folken ska föra dem tillbaka hem och där, på Herrens mark, ska israelerna giva dem sin egendom. Den här tanken om att Allting ska bli bra, Gud ska på nytt se till hela landet och det ska bli någon typ av, av, av frid här. Även om de här som har bott där, de ska visa sig, de ska göras sig slavar och slavinner. Och deras fångvaktare ska bli deras fångar och de ska bli herre över sina förtryckare. Så det är inte helt frid och fröjd, men de som uppfattar att de lider, de ska åtminstone nu få en revansch. Så det är liksom en beskrivning. Men sen så fokuserar han mer specifikt på kungen av Babylon. Och att han ska minsann störtas. Det är slut med tyrannen och hans vilda framfart. Herren har brutit om gudlösas stav och härskarnas spira den som i vrede slog folken med slag på slag. Den som härskade över dem med grymhet och skoningslöst förföljde dem. Hela världen har nu fått ro och alla brister ut i jubel. Också cypresserna gläds åt ditt öde och Libanons sedrar. Så att kungens tid är nu slut. En ny tid gryr och då ska det bli liksom lugn och ro och sen så kommer den här beskrivningen, och det är nu det blir viktigt. Nu kommer det en beskrivning av varför föll denna hemska kung? Jo, ack, fallit har du från himmelen, lysande stjärna, gryningens son. Du har krossats mot jorden, du som betvingade folken. Det var du som sa till dig själv, upp till himmelen ska jag stiga, ovan Guds stjärnor ska jag resa min tron, och ta säte på gudaberget längst i norr. Jag ska stiga upp ovan molnen, jag ska bli som den högsta. Men ner till dödsriket störtades du, längst ner i avgrundens djup. Och här har vi alltså den här typiska tanken ifrån Mellanöstern, att en kung är en stjärna. Det var en ganska vanlig tanke. Och att stjärnan då faller, att stjärnan störtas, är en metafor för att kungen är död, eller kungen störtas eller besegras. Ingenting annat, det var så man uttryckte sig. Men, 500 år efter att Jesaja skriver den här texten, då grubblar man intensivt, inte så mycket på främmande makter och kungar, man grubblar över ondskan. Vad är ondska för någonting? Varifrån kommer den? Och det är då man hittar på historien om Lucifer. Lucifer som var en av Guds närmaste medarbetare, en av huvudänglarna, ljusbäraren. Han gör uppror. Han vill göra sig till mer än Gud. Han vill sätta sig på en tron högre än Gud. Och han störtas. Och eftersom han var ljusbärare så var han alltså en stjärna. Stjärnan som faller är ingen som faller ner i avgrundens djup. Och där har vi alltså starten på hela föreställningsvärlden om djävulen, Satan, som någon som har fallit. Och man alltså har lånat den här metaforen, stjärnfall, ifrån Jesaja-texten. Där handlar det om en kung och nu handlar det istället om någonting mer metafysiskt. Eh, och Vi tror liksom att det finns en berättelse i Bibeln om djävulen, och så finns det ju inte alls. Men däremot finns det bilder i Bibeln som senare kommer att lånas och bli basen för en annan tankegång. Och det här sker alltså redan i judisk tid och sen utvecklas det ännu mycket mer under kristentid. Men det är ingen kristen uppfinning detta, den finns redan relativt utvecklad och då bygger den just på fallet från himmelen och neråt. Den störtade stjärnan, den störtade ängeln. Jesaja pratar om en kung, senare tider pratar om en ängel och ondskan. Så här har vi alltså ursprunget till bildspråket kring det onda och imorgon ska vi hitta bildspråket till det goda. Ska vi prata om evigheten och himmelen istället?